I Kalmar stad, ja, där finns det ingen kass förrän lördagen. Kalmar station. Avstigning för samtliga passagerare. Så även Roland, som ska kuta till Ystad. Men först ska jag ägna en timme åt den vackra staden Kalmar och delge er några minnen och lite nostalgi. Och jag kommer direkt upp till Lammtorget i Kalmar. Lammtorget som är lite grann som Lilla Torg med massa uteserveringar. Lilla Torg i Malmö ska jag säga. Här var ett ställe man träffades även på 60-talet, men då fanns inga uteserveringar här. Lammgatan, där raggarna körde fram och tillbaka på 50- och 60-talet. Och där har vi det, det gamla vattentornet. Och här, korvkiosken här, hade absolut den godaste korven överhuvudtaget i Kalmar. Och nedanför vattentornet så ser man det, Kalmar fängelse. Det är många kända interna som har suttit där, men den mest kända är väl landfaren Claes Olofsson. Och där borta ser ni Kalmar slott som jag ska springa förbi sen. Där jag klättrade som fan när jag var ung och vacker. Och här vid fjärden så ligger det. Det gamla Kalmar högre allmänna läroverk. Där jag gick och tog realen. Men det blev inte mer realen för sen började jag jobba. Sen fick jag sätta mig på skolbänken och läsa på kvällsgymnasium. Och ja, till slut så blev det över 7 år heltidsstudier på universitet och högskola. Men det betyget som jag gick ut med på realskolan, det sa inte mycket. Det sa nog att jag aldrig skulle kunna studera. Men så är det i alla fall. Här har jag gått. Här har jag genomlidit många timmar. Jag var inte jätteglad för att gå där, ska jag säga. Det var en jävla kategori lärare som bara såg upp till de lite bättre bemedlade barnens föräldrar. Och här har vi den. Domkyrkan, som inte är någon domkyrka. Och här gick jag och konfirmerades för domprosten Per Edvall. En man som aldrig gav ifrån sig ett leende. Man hade stor respekt för honom. Men vi skulle gå 18 gånger i kyrkan eller någonting. Vi gick i ett församlingshem, det tog bara 25 minuter. Sen hade vi med oss 4 för andras böcker. Och sen gick vi fram flera gånger och fick namnunderskrift. I det huset jobbade min pappa på en tidning som heter Kalmar Läns Tidning. Så där fick jag lära mycket om tidningen, hur den kom till och så vidare. Den lades ner sen. Och här, Hotell Vitt, där man tog sina första groggar på en restaurang. Och här var det en sån här ingång till Kalmar stad. Där man hade vakter. Och här ser ni den. Vallen som går runt. Kalmar centrum. Hamncaféet. Fy fan vilka goda pariserbullar de hade. Pariserbullar på den tiden var med bulle full med vanilj. Man vet för fan så hade man vanilj som rann över hela jävla magen. Och här gick färjorna. I skytteltrafik och vid midsommar var det kö på 2-3 kilometer. De skulle över till Öland. Och där inne är det nu köpcentrum. Det var ett möbelvaruhus en gång i tiden. Där köpte jag mitt första köksbord till min första lägenhet på avbetalning. Ett grönt köksbord med 4 stolar. Nu ska jag lämna Kalmar centrum. Men innan jag gör det så tar jag en titt på Linnéuniversitetet. Som inte fanns. Det var ju hamn här. Här har vi det. Det vackra Kalmar slott. Gustav Vasaslottet från 1500-talet. Wow. Och då svänger jag in i Sveriges vackraste stadspark. Som det var en gång på 80-talet. Och här kan jag säga. Gjorde jag min alkoholdebut. Innan jag ens fyllt 15 år. På de här runda tornen har man klättrat upp mellan stenarna man satt sina fötter. Gripit tag i stenarna med händerna. Ja, fy fan. Man var ju jävligt på att klättra, ska jag säga. Just här hade de förr i tiden en jävligt stor brasa vid Valborg. Är det en
Den var inte liten ska jag säga. Den var inte som ett höghus, men det var tamma fan som ett trevåningshus. Det här är ett område som inte det är billigt precis att köpa ett hus. Och här var en fiskehamn där man drog in sin fisk alltid förr i tiden. Det var mycket gott om fisk i Kalmarsund. Rakt ut ligger Stensudde. 3 kilometer ut landsväg Gustav Vasa. När han började sin färd mot att ha makten i Sverige. Och vid den här småbåtshamnen, där hade jag en gång i tiden en liten segelbåt. Och här på Skyttis fotbollsplan, här kan man söra hör till, började jag spela fotboll. På den tiden i slutet på 50-talet, på 60-talet var allting inbäddat i grönska. Det fanns inte ett hus här. Och här inne ligger det nu en Waldorfskola. Men när jag växte upp så var det en sjuksköterskeskola. Och det var ett väldigt roligt nöje att gå och titta här i fönstren i källaren. För det var ju bara tjejer då på den tiden som uppgörs av sjuksköterskor. De hade bastu och dusch där nere. Och då kunde man titta på deras nakenhet. Det var ett riktigt nöje det. Waldorfskola ja. Ja, det gick båda mina barn här. Jag kan lovorda Waldorf. Här i detta kvarteret bodde jag. Överallt här i varenda jävla lägenhet skulle jag kunna säga vilka som bodde där när jag växte upp. Och här inne har vi den, Falkens scoutkår. Jag var med i scouten. Och där borta i den vita villan där. Där bodde min bror. Och han hade en gillestuga i källaren. Där byggde han en bar. Och där spelade vi musik. Och drack öl. Nu har jag sprungit runt i 8 km i Kalmar. Minne. Nostalgi. Och här har vi den. Den gamla barnvagnsleden. Ut från Kalmar. En fin cykelväg. Och nu springer jag längs med den gamla riksvägen. Mellan Kalmar och Karlskrona. Ren. Ja då så, nu ska jag köpa mig en Coca-Cola. Ja nu jävla gubbe, nu får du bekänna färg. Motvind, regn. Håll i kepsen gubbe. Det måste jag säga, det var länge sedan jag var ute för att sprang i sån här jävla motvind. Man fångas upp helt och hållet, alltså man står ju för fan nästan still. Min bror och jag, bästa vän, 4 år äldre. Var min bror. Men han tog väl hand om mig. Lät mig vara med de stora killarna. Ja, det var en fin tid. Och här. Precis här. Så körde man ner till mammas och pappas sommarstuga. En sommarstuga som bara låg 50 meter från havet. Och de hade en liten båt. Och vi puttade ut Kalmarsund en bit och la flundregarn och fick flundre på den tiden. Men det finns inte en flundra i Kalmarsund. Söderåker. Det är dit jag ska. Helvetes jävlar! Fy fan vilken filsuk av den lastbilen. Och vad blöt jag blev. Och jag lämnar nu Kalmar kommun och springer in i Torsås kommun. Och samtidigt som jag kommer in i Söderåkra så tonar det nog ihop sig för lite regn. Green Door Hotel. Reception, restaurang. Ja. God morgon Söderåkra. Förberedelserna för dagen är i full gång. Ja men då så gubbe, då är du på väg. Efter att ha sprungit och letat efter en dörr så du kunde komma ut. Dörren in till receptionen och utgången var för fan låst. Mina kort gick inte där. Så efter att ha sprungit runt och letat ett tag så insåg jag att det fanns inga fler utgångar mer än nödutgångarna. Så jag fick ta en sån. Hoppas inte det gick något larm.
Tänk att få vara ute så här och kunna röra på sig. Ja, vilken bonus alltså. Torsås. En bensinstation här där bensinpriset är 15,99. Fan, det är det billigaste jag sett. Åh, så vackert det börjar bli. Höstfärgerna på träden. Wow. Det är härligt, skuggan, att du är med mig. Toppen. Hallå då. Det är lite kuperat det här. Ja, det här kallar jag för, inte rivningsfastighet, utan möjligheternas hus. Ja men då så gubbe, då är Småland avklarat. Nu har du några dagar att ta dig fram i Blekinge innan du kommer till Skåne. Ditt älskade Skåne. Härligt gubbe, du har hittat en rastplats. Fabbesjön. Härligt, här ska ätas, här ska drickas, här ska samlas energi. Och här skulle jag dricka min vispgrädde. Det fanns inte halvliters mjölk att köpa igår i söder. Och jag köpte en sån här grädde. Brukar jag göra. Det är okej, jag dricker inte grädde i vanliga fall. Men när jag är ute så här, då är det jättebra. Nu har den legat i ryggen och skakat, så den har blivit halvt vispad. Så det går inte att dricka ur den. Ser ni? Det är halvt vispat alltså. Fan också. Avklarad rast vid Fäbbesjön. En härlig, fin morgon förmiddag. Nu tar jag en Snickers, sen ger mig iväg bort mot Karlskrona. Och det är lite backa här. Några Blekinge. Det kom lite regn. Så jag fick stanna här. Och ta på mig mina regnbyggsshorts som jag har klippt sönder av par gamla regnbyxor. Och sätta på ryggaskyddet och lägga mobilen i en plastpåse. Hålla på huvan över huvudet. Ja för fan, nu är jag förberedd igen. Nu är det bara att rusa på igen. Kom igen gubbe! Raindrop keeps falling on my head. Och vad är det jag brukar säga? Finns en köka? Så finns det kyrkogård. Och finns det en kyrkogård så finns det vatten. Agrons kyrka. Och ån. Så vackert. Ja, den här vägen såg jag inte. Så jag sprang förbi. Ja, det var en trevlig väg här. Jag ska ta upp mobilen. Jag har inte dragit för dragkedjan. Men det gick inte det. Jag måste springa som en jävla galning. Vad fan ligger här om inte mobilen? Åh fy fan, kanske man har blivit av med den. Vilket helvete. Åh tack, tack, tack. På väg mot hotellet i Lyckeby. Det var en fin väg in här mot hotellet. Hotell Angörningen. Ska vi se vad det hotellet är sen bara. Jag har varit och hämtat på Circle K, jag har varit och hämtat min nyckel. Ingen kan nog förstå hur gott det smakar när man har varit ute så här som jag. Att äta en färdig köttbullsrätt, krall. Alltså det är helt fantastiskt. Vad gör du på kvällen egentligen, Roland? Tack, Lena. Super. Fan, jag tittar på alltså, det här var så grymt gott. Det var så bra tryck i paprikapåsen. Ja, men vad nice. Och sen ligger jag och vilar. Klockan är 6:30. Söndagen den 29 september. Jag har lämnat hotell Angöringen i Lyckeby, Karlskrona. Och springer nu mot Tröneby först och sen Karlshamn. Wow, säger jag bara. Vilken underbar dag det blir idag. Och vilken härlig utfart från Lyckeby, Karlskrona. Palandervägen. Hej kompis. Det är bara du och jag som är ute idag här på Palandervägen. Ja, det går med snigelns fart, men det går. Jag kommer fram. Men för fan, ni är för sent ute. Ja, fan, uppe redan vid 5 idag. Jävla häftig backe. Med stenmö på båda sidor. Vad vackert alltså. Vad vackert. Wow. Underbart.
Och jag mår jävligt bra. Fan, vad lång du har blivit, skugga. Du är ju fan mycket längre än mig. Ja, det är bra att du är med mig i alla fall. Det är härligt. Man får titta på det vackra innan man om några kilometer ska springa i 8 kilometer precis längs med 22. Ja, jag ska till Ronneby, men det är nog en kilometer längre, för det blir inte den här vägen exakt. Och nu ska jag springa längs motortrafikled på motorväg med ett vajerräcke som skydd mot bilarna här. Det är 22. Och vad är det man säger? Finns en kyrka så finns en kyrkogård. Och finns en kyrkogård så finns det vatten. Men det finns också en rastplats här i Förkärla. Så jag ska ta lite vatten här. Och här ska jag lämna E22 och trafiken. Jag tar en cykelväg här först mot Ronneby. Ja, lugnt och skönt. Det är bara fåglar som kraxlar. Ja, det är så fint att springa vid den här tiden. Man behöver inte dricka så mycket som på sommaren. På väg in i Ronneby, den stad här min bror bodde. Tyvärr blev han bara 60 år. Han somnade in vid sitt köksbord. Jag saknar honom oerhört mycket, det är 20 år sedan nu. Vi hade ett oerhört bra fint förhållande. Den sista färden vi gjorde, det var när jag tog hans aska i min kajak och paddlade ut i havet. Det hav som han älskade, som han var jämt med sin båt och ut och fiskade. Ronneby station. Med Ronnebyån på ena sidan. Och torget här med turistinformation på andra sidan. Det är Ronneby. Ronnebyån. Ronneby stadshus. Ronneby kommer. Burger King, Whopper Meal. På väg ut ur Ronneby. Här är det trafik. Ja, det var jävligt mycket uppför här. Och ännu mer blev den här svänga av mot vänster. Den gamla riksvägen mot Bräkne-Hoby. Ja, det var en vågig väg här. Karlshamn 26. Nej, man kan inte kalla den här för plan, den här vägen. Som en härlig gammal PV. Då är det backar igen. Bara närma sig, gubbe. Men det är inte så att jag räknar ner kilometerna. Det gör man väl lite ändå i och för sig, men det är inte så att jag går och tänker att jag har inte kommit längre och sådär. Det har jag aldrig, alltså. Jag lärde mig av Unestål. Jag tar en bit i taget och sätter upp målbilder. Det har alltid funkat. På denna bänk blir det en kolvadsrast. Jag hoppas den håller. Och de sista 6 kilometerna in till Karlshamns eller cykelväg. Härlig kvällssol. På väg att gå ner. Då springer jag in i Karlshamn. Och kreativrum finns här. För barn. Experimentlusta. Där var vi när barnen var små. Det var länge sedan det. Ja, gubbe, hur känns det nu? Jag har klarat av din tredje etapp. 60 kilometer. Har en etapp imorgon på 60 kilometer. Den tänker jag inte på nu. Karlshamn. Fotvården i Karlshamn. Nej, jag behöver ingen fotvård. Mina fötter ska klara sig jävligt bra även när jag springer 10 mil. Det är fantastiskt faktiskt. Ja, vad gjorde man utan mobilen? Ja, vad fan, man klarar sig jättebra. Kartor, telefonkiosker och frågar sig fram. Men nu jävlar, nu är man så bekväm så slår man bara in på att man ska. Ja, det är fantastiskt. Med en matkasse från Linus.
mobilen i handen. Hittar mig fram till hotellet. Och här har vi det. Hotel City Apartment. Spegel, spegel på väggen där. Säg mig den bästa vägen till Åhus. Vad är den? Ta hjälp av din mobil så kommer du fram. Nu är köktornet där borta. I Karlshamn. Så lämnar jag helt enkelt Karlshamn. 12 gradigt. Och jag ska ut genom en tunnel. Vad fan, det är ju lite nöj över det. Det var jäkla tufft ute i Karlshamn. En jävla massa trafik. Frost i gräset. Lite kalla händer. När man har en lång tröja under så kan man dra ner armarna. Morning has broken. Ja, solen har gått upp. Ja, det är härligt. Det ser ut att bli en väldigt fin dag. Here comes the sun. Da, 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 da. Ja, vilken underbar morgon. Och skuggan. Vilken dag vi får idag. Och här kan man se skorstenarna från morgons bruk. Där kör man in med timmet. Och så himla vackert. Med lite morgondis på. Oj, oj, oj. Beautiful. Med fortfarande frost i gräset. Närmar jag mig Lyckavik. Jag gör entré i Sölvesborgs kommun. Och det här var den gamla vägen. Så när vi körde till Kalmar och hälsade på mina föräldrar så stannade vi alltid här. I den här kiosken. Det ser nästan likadant ut. Oavsett om vi åkte från Kalmar eller till Kalmar så stannade vi här att barnen skulle ha smågodis. Och jag har faktiskt läggat över här på campingplatsen också. Jag pallade från Kalmar till Ystad. Jag bara älskar såna här vägar att springa på. Platt och fint. Ingen trafik. Och lite vägar igen. Och sen vackert på sidorna. Och det blir vackrare och vackrare. Ju närmare man kommer. Skåne. Sweden Rock-området. Populärt som bara fan. Ja, jag springer med mina Essex Trail Dojo. Som jag ska ha när jag springer kullen. Vi får väl ha en bild på dig också, gubbe. Vad har du i? Har du i din rygga knut? Vad är det där som putar ut? Ja, det är ganska mycket faktiskt. Den väger 4-5 kilo. Ja, men det här duger inte. Så får vi göra. För helvete. Sydostleden. Spegel. Spegel, spegel på vägen där. Säg mig den närmaste vägen till Sölvesborg och Burger King. Den är där. Tack för det. Burger King. Och efter en god måltid så lämnar jag Sölvesborg. Valje. Och här gick den gamla vägen som man körde förr i tiden. Nostalgi. Minnen. Skåne. Jag sprungit från Småland, Kalmar. Och genom Blekinge. Springa in i det vackra, underbara Skåne. Jag har varit överallt i Skåne, tror jag. Det finns många fläckar. Men tack vare Skånetrafiken, sommarkort, så har jag jävla kunnat åka och springa och cykla och vandra väldigt mycket. Det är helt fantastiskt att springa på en sån här väg. Det är inte många bilar som kommer. Här har man cyklat. Sydostleden. Jag har cyklat här flera gånger faktiskt. Nu kör vi vidare, gubbe. Mot Åhus. Nymölla kvar. Det är fascinerande det här med vatten och kvarna. Foss. Det var ju verkligen lite omväxlande att springa där. Jag hoppas att jag får med dem. Tranorna. Tranorna på väg söderöver. Det är fantastiskt att springa fram här.
denna lilla väg. Med majs på båda sidor. Då är jag fram här i skogen som en skogstomte. Och äter lite bullar och dricker Coca-Cola. Det ger mig energi. Jag fick lite trubbel här för jag hade ju inte laddat min mobil i natt riktigt. Fick jag ju ladda den med hjälp av min powerbank. Sen så har jag laddat kamera och så har jag laddat mobilen en gång till med powerbank. Sen tog det slut. Ja, det känns jävligt mycket fel där, ska jag säga. Fan vad fel jag kom. Här får jag klättra över ett jävla stängsel. Till det militära övningsfältet. Fan ja, helvete så mycket fel. Kom fram till det militära övningsrådet på fel ställe. Fick klättra över taggtråden. Och det gav ju sina spår. Både på händer och byxor. Och svetsunder. Inte mycket jag åt. Ja, det blev så att springa över Rinkeby skjutfält. Igen. Här känner man sig ganska lite. Detta stora övningsfält. Jag frågade henne om vägen till Ica. Han berättade så jävla informativt och bra. Nu är jag på dig, gubben. Åhus. Det är liksom just ett populärt ställe för pensionärer att flytta till. Det var långt. Det var långt till Ica. Så här långt kan väl för fan inte vara till Ica. Och inte fan kommer jag till Ica. Jag kommer till Coop. Ja, jag var så säker på att Ica låg närmast. Man ska inte vara säker. Jag fick bli en kassa från Coop. Nu går vi och letar efter cigarrkungens vandra här. Jag lämnar Åhus. Klockan är 5:30 på morgonen. Jag hoppas jag klarar mig. Med min jävla lilla ficklampa. En timme. Och nu tar gatlyserna slut. Och en jävel som har klivit sin häck här. Och låtit grenarna ligga kvar, stora jävla grenar som låg på vägen. Fan, höll på att snubbla på dem. Ja, men då så. Jag har tagit fram till Vinsjö. 6 kilometer. Det har gått jävligt bra. Men det har varit en jävla trafik. Helgeå. Ja, den är bred. På sina ställen. Den går ut här i Vinsjö och i Åhus. Nu har jag stoppat ner ficklampan. Jag behöver inte den mer. Men den hjälpte mig oerhört mycket. För fan vilken trafik det var. Jag lyste uppifrån och ner. Jag höll ficklampan över huvudet och lyste på min gula jacka. Det syntes jättebra. Och nu går solen upp. Den har gått upp redan. Men den kommer upp över skogen där borta. Och jag måste säga att trafikanterna tar faktiskt en väldig hänsyn till mig som springer. Och alla helst de stora lastbilarna. Och nu har jag sällskap av skuggan. Ja, nu jävla byter vägen karaktär. Nu är det skog som gäller. Ut ur skogen. Och på en liten asfaltväg. Härligt. Härligt. Ja, nu blir det jävligt tufft uppför. Mot magen. Nej, det vill jag säga. Att Skåne är jävla inte platt. Olsröd. Trevligt litet samhälle. Olsröds bed and breakfast. Ja, det bär lite neråt. Vad trevligt. Det är några kilometer upp här faktiskt. Ja, det skulle ju vara lite av en livsresa det här där jag skulle berätta om mig själv. Men jag känner ju mer och mer att... Ingen som är intresserad av det. Där borta. Där ser man Stens huvud. Nationalparken Stens huvud. Så vackert. Havet. Då springer vi igenom Maglehem. Hur är det idag, gubbe? So far so good. Jag springer nu parallellt med väg 19. Jag har sagt det många gånger. Den skånska bokskogen. Den är fantastisk. En fjärdedels mil. Ja, det är vad det är. Så
ungefär 2,5 kilometer. Och här är vi bara, skuggan och jag, en bit ifrån Sjösarps gamla station. Och där uppe står någon vagn. Och där borta kan man se en bit av stationen. Jag tar den här sydostleden. Nu jävlar jag hungrig, ska jag säga. Oj. Tomelilla kommun. Och bakom skylten, Piratens rastplats, där borta kan man se Skånedrevs skylten. Sjösarp är faktiskt Skånes mästerskap vad det gäller vandring. Ner för Torpavrån, skuggan. Ner mot macken i Brösarp. Här har man varit och köpt en annan Coca-Cola, ska jag säga. Det har varit mycket genomsprunget. Dessa fina trakter. Efter 40 minuters rast i Brösarp är det bara på att igen. Och nu börjar nästan 4 kilometer. Jävulska kilometer. För ut ur Brösarp, vägen mot Simrishamn, är smalare än någonting annat. Plus att den är kurvig och backig, så man syns inte. Men ni förstår vad jag talar om. Jag springer här nu. Jag kommer att springa genom de kända Brösarps backar. Och kanske kan ni förstå hur det är här att springa här. Men jag gör det ändå. Jag ska springa 2 kilometer extra. Men det är tufft här. Det är jäkla motvind nu. Men det är fantastiskt fina vackra backar. Alla helst på vår backsitt på blommor. När det kommer så här stora lastbilar, det finns inget annat att göra än att stiga av åt sidan. Välkommen till Simrishamns kommun på Österlen. Ja, jag tackar, jag tackar. Och där uppe ser jag den. Ravlunda kyrka. Det är där jag ska svänga av. Och sen ska jag springa på småvägar som inte är så här trafikerade. Det var jävligt kuperat här, ska jag säga. Jag har ju cyklat här. Jag kommer ihåg att det var kuperat. Men så här kuperat, för fan tänkte jag inte på. Skitlånga backar alltså. Havet. Välkommen till Vitaby. Jodå, det finns ett hotell i Vitaby. Nu har jag varit i Grevlunda. Nu har jag ett gatukök. Den ska flaggan som vajar så fint i vintern. Härligt. Du underbara land. Tackar. Tackar. Här var det många vägar. Fågeltofta, Sankt Olof, Vitaby, Onslunda, Fågeltofta, Sankt Olof, ja. Och ja, här ska jag mot Onslunda. Ja, nu får jag snart bekänna färg. Det här är den tuffaste backen på hela jävla färden. Den är lång. Välkommen till Onslunda. Ja, det tackar vi för. Jag och skuggan. Och här har vi köken. Och här ska jag titta på mobilen när jag ska. Ja, är man lite trött så kan det bli fel. Nu är det rätt. Jag är på rätt väg. Ja, här har vi en bänk. Jag tar en Coca-Cola och några bullar och slår en sjua och sen drar vi vidare igen. Jag rastar. Det var jävligt bra och lättsprungen väg på Onslunda där mot Tomelilla. Ja, nu har ju eftermiddagstrafiken börjat. Jag ska ut på en lite större väg nu. En rak väg om Tomelilla. Ungefär 6 mil. 2 kvar. Ja, med hjälp av mobilen försöker jag välja rätt väg här i Tomelilla. Från Tomelilla kör jag nu mot Svensktorp. Men även den här vägen har sina backar. Nej, nej, nej. Skåne är inte platt. Svensktorp. 3 kilometer.
Visst är det en vacker gubbe? Ja, vem fan är du? Jag springer Kalmar Ysaloppet. Ja, fy fan, om han har svungit hit förbi för länge sedan. Du är sist. Vad är Svensktopp? Stå midsommark. Stå beredd att ta emot dansande folk. Tidigt, men varför inte? Här är det 5-20 meter ett stort härstad. Och där ska jag sen ta cykelväg på väg 19. Även mot Ystad. Nej, någon vacker solnedgång får vi inte se ikväll. Men det är vackert ändå. Jag kan sannolikt inte förstå hur Google kan peka ut väg 19 som går vänlig. In i Ystad. Jag tog totalt slut. Jag visste faktiskt inte sen tidigare att Ystad var så stor. 100 meter kvar. Nu är jag framme. Nu är jag framme vid Stortorget. Framme vid det fina gamla torget. Ystad. Det är som gjort för julmarknaden. Och bakom Maja kyrkans torn. Det är ljudblåsan snart ska blåsa klockan 9. Men jag orkar inte stanna. Jag är dödstrött.